Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Och Gräsdalens däckservice. På fredag så kan Sveriges landslag i fotboll gå vidare till EM-slutspelet nästa sommar. Och på O'Learys i Karlstad, där laddar man för en after work som mycket väl kan sluta i en stor fotbollsfest senare på kvällen. Landslagströja på några dagar i förväg här. Ja, längtar redan nu inför fredagens match. Det ska bli jättespännande att få se vad som händer med Rumänien, Sverige och vårt landslags framtida öde. Det är ju viktigt det inför kommande sommar. Det blir en bättre sommar för oss som gillar sport här då. Och förutsättningarna är bra också för att Sverige ska greja detta redan på fredag. Ja, men så är det. Och det är ju en väldigt speciell match. Också det som gör att vi här från O'Learys vill uppmärksamma det här lite extra på fredag. Det blir en lång after work före. Ja, vi kör ju after work här från klockan 4. Så att man är väldigt välkommen att förlänga fredagen så att det blir årets längsta after work. Matchen är ju 20:45 och finns chansen att boka bord om man önskar så. Mm. Och vinner Färje, då är man ju klara för EM här då, men det finns ju lite olika vägar, men det ser bra ut. Ja, det kan ju gå vägen även med ett kryss eller en förlust, men visst är det så att det blir extra festligt på fredag om vi lyckas ta 3 poäng. Ja, då blir det en riktig fest efter matchen. Det är våra kunder som avgör det, men det kan man tro att så blir det. Men du lovar? Ja, absolut. Du har ju 3 samlingar här under hösten. En i september, en i oktober, en i november och 2 matcher varje gång. Ja, så är det. Så det är 6 matcher kvar här i kvalet och det avslutas hemma mot Färöarna i november. Så hoppas jag att vi är ett av de 2 lagen som är högst upp i tabellen, för det är ju grundmålet för oss. Ni har ju fått ett lite sämre lag och ett lite bättre här på varje gång här. Och de 2 första gångerna börjar ni ju på bortaplan också. De 2, ja, Norge hemma och Spanien hemma. Ja, alltså nu har vi börjar med Färöarna borta. Det är så långt jag tittar. Sen tar vi en match i sänder. Vi drar oss inte längre fram än så. Men det är nog Färöarna som gäller. Det är tufft nog, som sagt. Fotbollsmatcher, jag brukar säga, de avgörs inte genom spekulation innan, utan de avgörs på planen. Och det gäller jag bara ifrån sig varje gång man får chansen där ute. Spanien, det är lite grann, det har ju försvunnit de här gamla Barcelona-spelarna, lite nya spelare, men mycket bra fotbollsspelare. Ja, det är det. De har massvis av bra fotbollsspelare, så att de är riktigt, riktigt bra. Det var ju den senaste landskampen var min 40:e landskamp faktiskt under de här 3 åren, och det var nog det tuffaste motståndet jag har stött på. De var riktigt bra den gången, men vi ska försöka ta dem på hemmaplan här i höst. Det kan ju bli avgörande på slutet. Det är Rumänien hemma, ja, eller Rumänien borta då. En otäck match i november. Så kan det vara, men nu är det först Färöarna borta. Den är otäck nog att börja med, så det är den vi ska börja med. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. ICA Supermarket Skåre. Öppet 7-22, nästan alla dagar. Karlstad Racket Center. Nu är inomhussäsongen igång. Och Gräsdalens däckservice.